Vem är du? Jag är döden. Kommer du för att hämta mig? Jag har redan länge gått vid din sida. Det vet jag. Är du beredd? Vänta ett ögonblick. Så säger ni alla. Men jag lämnar inga uppskov. Spela i schack, inte sant? Hur vet du det? Jag har sett det på målningar och hört i visorna. Ja, jag är verkligen en ganska skicklig schackspelare. Du kan ändå inte vara skickligare än jag. Varför vill du spela schack nu? Gemensam. Villkoret är att jag får leva så länge jag står emot. Spelar jag det matt, friar du mig. Du fick svart. Det passar ju bäst så, inte sant?